från mitt perspektiv så tycker jag att ingenjörer på något vis applicerar vetenskapen eller det vi på något sätt lär oss i skolan. Gör vetenskapen praktisk och att kombinera de två tycker jag är spännande. Jag jobbar ju lite sammanfattat med forskningsprojekt om vätgas i energisystemet, produktion, användning, distribution. Jag heter Jenny Lindborg och jag jobbar som forskare och projektledare på RISE, Research Institutes of Sweden. Jag gick ju energi- och miljöteknik på Karlstads universitet och jag började faktiskt som högskoleingenjör. Sen kände jag att jag ville bygga på med 2 år efteråt och då blev jag sen civilingenjör. Jag heter Sara Kristensson och jag jobbar som ingenjör här på Stora Enso Skoghalls bruk. Förenklat sett så är jag egentligen en processingenjör som jobbar mot våra kartongmaskiner. Framförallt i hur vi bereder mälden innan den går in på kartongmaskinerna. Jag har ju alltid tyckt om problemlösning och matte då. Och sen det här med energi och miljö ligger ju mycket i tiden med klimatkrisen och stor oro inom energiområdet just nu. Jag känner att jag utvecklas väldigt mycket och får jobba med många olika människor som jag lär mig mycket av. Så att jag får tillämpa mina kunskaper också och jobba nära näringsliv och industri där forskningen verkligen behövs. Så att jag kan bidra med mina specialkunskaper. Processen ligger mig väldigt nära vad det gäller papper- och massatillverkning. Drömyrket, det är nog att ständigt utmanas, utvecklas tillsammans med kollegor och människor runt omkring som driver. Jag har också här på Stora Enso fått möjligheten att prova olika typer av roller och kommer gå vidare att jobba med förebyggande underhåll här nu efter månadsskiftet. Vilket också tycker jag är en fantastisk möjlighet att bara få prova på något helt annat.